Är det en ny karriär som startar nu? Nej. Alltså, man får se liksom, det intressanta är ju liksom att det har varit en utveckling på gången i flera år med Melodifestivalen, att det blir liksom mindre och mindre den här gamla vanliga tävlingen i slager liksom, med de gamla heliga slagartisterna. Så mer och mer så blir det liksom bara ett gigantiskt forum för populärmusik. Liksom, nästan det största i Sverige och i flera andra europeiska länder också. Och det är liksom, jag menar, så att vi har helt enkelt bara prövat på det här forumet för att få ut vår musik. Det är väl första gången som ett rockband egentligen kanske är med sen länge sedan, vi säger att det är ett rockband som har redan en karriär och är väldigt populär som för första gången är med i Melodifestivalen, så jag tror det kan vara därför. Mm. Som samtidigt har en sångare som är väldigt duktig. Det är ju lite som ett presidentval i musik kan man ju säga. Mm. Så där, här är det den svenska folket som säger vi vill ha er. Mm. Det är roligt att säga, det som är det svenska folket säger att de här grabbarna vill vi att de ska vara våra representanter när vi ska ut i Europa. Ja. Det tycker jag är en fantastisk känsla. Det är väldigt, jag tror att vi alla är väldigt glada över det. Jag tänker att de väljer oss som, de här grabbarna vill vi, de ska fixa det här åt oss, åt Sverige. Det tycker jag är väldigt coolt faktiskt. För 6 veckor sedan så startade äventyret i Jönköping, den första deltävlingen. Blev det som du tänkte? Ja. Jag vill inte dra på ikväll. Jönköping. Sluta bråka greker emellan nu. Och jag har skitkul. Men så jävla ung är hon inte. Hon är 32 fast. Som om vintern aldrig dör. And stand by your side. Jag har inte kastat in handduken än. Jag måste. Menar du att jag är gammal? Jag ska tro på
vill inte veta. Jag läser inga tidningar. And that's just a part of it. It's all for a little bit of love. Men fick du med släpet också? Va? Hallå? Livet börjar här och nu. Idag finns bara jag och du. Vi hade något som inga ord kan förklara. But I remember love so beautiful. Now I know my... Jag ville det hela veckan. Ja, jag älskar Andreas, han är fantastisk. Jättefin människa. Men det är en tävling också. För den som inte har upplevt Melodifestivalen så här inifrån, hur är det? Roligare än vad man kunde tro faktiskt, tycker jag. Vad är det som är så kul? Men det är lite sådär hittepåstämning som är ganska festlig. Sen tror jag liksom att det vi som tv-tittare ser är ju en benhård konkurrens. Mm. Liksom. Medan vad som händer bakom kulisserna är att de här artisterna faktiskt liksom, umgås och lär känna varandra och att det blir en himla god stämning. Jag menar, det är liksom, faktiskt, man har ju lärt känna flera av de här artisterna och det är artister som man inte trodde man Anna skulle Bok. Hänga med. Lite kompisar med Anna Bok. Vi tog en autograf som vi ska ha i replokalen uppsatt på väggen. Ja. Mm. Anna Bok var faktiskt väldigt härlig. Jag gillade henne jättemycket. Hon var så otroligt charmig och så otroligt glad. Ni diggar ju verkligen Melodifestivalen. Jag har förstått alltså tidigare. Ni har följt igenom åren. Framförallt när man var liten. Ja. Verkligen. Har ni någon sån här favoritlåt sådär? Som hänger kvar? Nattens drottning, kommer du ihåg den? Sjung den. Sjung för mig, bohem och Rigoletto. Men så här, i onsdag så kommer ni ju till Globen. För att repa, och då gör man ju så att man torrrepeterar.